Har du Graham, lyssna noga på vad vi säger. Den radiokanal, radiostation, om att älska och lyssna bra. Ja, det här har du Graham nu med. Ja, nu ska vi börja på lite snack och sånt. Men först lite reklam. Vill du gå in till skolbutiken? Ja, då är det dags att gå in. Ja, välkommen. Du, ja välkommen, vad heter du? Jag heter Micke Stinlund, ja hej. Hur är det nu Micke? Ja, det är som lugnt, jag håller på med att pirra, jag måste laga dem. Men hur säkert du är det? Hur är det? Ja, jag vet inte riktigt. Jag bara gör en del saker, jag sitter och ska läsa en tidning lite. Hur är det just nu när du gör en del saker? Nej, det är lite bra, du ringer till... Jag har ju grenen, vi har inte kommit så mycket grenen. Ja, hur är det? Ja, det är så bra, så det är ingenting av problem. Är det säkert? Ja, det är så. Jag vet inte riktigt. Ja, men hej då. Hej då. Ja, vi ska över till... Yes, you are right. Men först lite frågespott. Tyvärr så blir det ingen frågespott. Jag vet inte varför. As a furry, and you, yes, okay. You are, yes, you are, where, yes, can take you, yes, my dear, yes, my dear, Ja, nu är det slut med sändning på Radio Grejer nu, men tack för att ni lyssnade, hej då! Vad är det som har hänt? Jag är förvirrad. Ah, då säger vi hejdå.